Uppgift nummer 5, lösekommun är nej. Svara exakt. Vi börjar med A där. Vi har ju x upphöjt till en tredjedel. Är lika med 2. Kommer ni ihåg eller känner ni igen den här? I er formelblad finns ju potenslagar som heter det. Så har vi A upphöjt till x upphöjt till y. Är lika med A upphöjt till x multiplicerat med y. Den här principen kommer vi använda för att lösa den här ekvationen. Hur då? Som jag ska göra den här gången att jag ska upphöja den här med 3. Varför det? Det vill jag bara x kvar på vänster led då. Och då gör jag också på höger led. Då har jag x upphöjt till en tredjedel. Multiplicera med 3. Som den här lagen säger. Är lika med 8. 2 upphöjt till 3 är 8. Och då har jag x upphöjt till 3. Dividerar med 3 den. Och så när man multiplicerar ett heltal med ett bråktal. Är lika med 8. Den här blir 1 nu. Så har jag x är lika med 8. Så jag skulle skriva det. X är lika med 8. Där den andra. Ser du att jag har 1, 2, 3 exakt likadana som jag kunde skriva 3 stycken som är 3 multiplicerat med 9 upphöjt till x är lika med 27. Då har jag 3 gånger 3 är 9 upphöjt till 9 multiplicerat med 9 upphöjt till x är lika med 27. Om jag dividerar båda led med 9 så har jag ju 9 upphöjt till x är lika med 3. I er formelblad igen så har ni den här principen. Roten ur a är samma sak som en roten ur a är samma sak som a upphöjt till 1 dividerat med n. Så ni skulle kunna tänka på det här sättet då. Att 9, roten ur 9 är lika med 3. Det vill säga om jag ska använda den här lagen så 9 upphöjt till en halv är också 3. Det betyder den här är min x. Alltså 9 upphöjt till en halv är lika med 3. Så den här är min x. Så har vi x är lika med en halv.